varje söndag när vi står här. Ja. Nu, Vad är det som bekymrar dig? ja, men det har suttit i bakhuvudet väldigt länge. Jag är jättenöjd med mina MB. Det finns ju en anledning till att jag har spelat honom här sen jag gick i gymnasiet. Jag skaffade dem här liksom. 10 år sedan. Ja, men det är snart 10 år sedan. Men det kanske är dags att låta dem gå. Varför? Ja, men så här, jag har ju spelat en del golf. Så är det ju. Snittade väl kanske 25-36 årstävlingar per år ungefär när jag hade de här. Så att det blev ju några varv. Sådär. Nu kan man ju tro att de skulle vara slitna än vad de är, men det är lite all over the place här kanske. Ja. Men så är det. Grejen är att träffytan här börjar få fram den här lilla kopparaktiga färgen. Det börjar bli lite slitet och sådär. Fördelen som vi har här, det är att vi har launch monitor eller vi har quaden till exempel. Precis. Vi kan kolla så att siffrorna fortfarande stämmer. Och jag har ju sagt att men de här funkar fortfarande. Jag får samma spinnvärden och grejer. Men nu har jag ju stått här och slått den här X-Force-klubban i så många veckor. Ja, sen den kom egentligen. Ja, och jag och lite innan dess också. Slår ju den ganska bra. Så då har tanken kommit upp så här, men är mina klubbor för gamla? Och då tänker jag så här, hur vet man att ens klubbor är för gamla? När är det dags att byta liksom? Ja, men exakt. Och jag skulle säga att ett tydligt tecken, det är ju det här som jag har nu, att det börjar liksom bli lite märken i träffytan. Har vi flera klubbor i bagen som har fått ett stenskott till exempel. Vi kan ha 3 år gamla klubbor, men ett stenskott rätt i träffytan. På några av klubborna. En klubba kan vi alltid byta ut mot. Precis. Om det fortfarande finns utav den serien kvar, så att säga. Men det här är ett tydligt exempel på att men det kanske är dags nu. Ja, men det säger sig självt lite. Blir klubban liksom, den fysiska klubban, alltså händer det någonting, stenskott som du är inne på, eller att liksom det släpper i träffyta eller något sånt där. Exakt. Plus att en annan anledning till att byta dem, det är att jag spelade väldigt mycket golf. Idag spelar jag knappt golf. Jag spelar golf, men jag spelar inte supermycket. Kanske inte har nivån för att spela MB egentligen. Bra bollträff absolut, men det är de här sämre träffarna vi vill åt någonting. Då kanske man skulle titta på ett nytt järnset av en annan typ. Ett annat tydligt exempel är ju att vi kan ju vara, säg gemene man då, vi tränar mycket golf. Vi blir bättre. Vi kanske vill ha golfklubbor som är mer accurate i distans. Ja. Det vill säga att vi har kanske gått från ett relativt nybörjarsätt till att nu har vi 12 i handikapp och har lite problem med att vi skjuter långt i djupled eller kort i djupled och sådär. Så att vi behöver titta på ett mer kompakt järnset. Ja. Du är inne på lite liksom egenskaperna av ett järnset. För det finns ju, om man tar Callaway som exempel, så finns det ju modeller som du har som är en MB där du egentligen inte får någon hjälp överhuvudtaget. Exakt. Och sen har du någonting som, ta vad som helst, en AI 300 till exempel. Ja. Där har du ganska mycket hjälp. Liksom. Det är två helt olika klubbor till olika kategorier av golfare. Liksom. Visst är det så. Och här kommer vi in till det här som vi pratar om många gånger när vi har fitting och komboset. Ja. Ett tydligt exempel på är ju att järnfyran flyger inte längre än järnfemman. Nej. Eller femman flyger inte längre än järnsexan. Det kanske är det mest vanliga egentligen. De flesta har redan gått från järnfyra, vilket jag tycker är bra egentligen. Men när järnfemman flyger lägre än vad järnsexan gör, alltså peak height pratar vi om nu, den flyger lika långt till exempel. Varför ska vi ha den i bagen? Men om man då spelar de här typerna av klubbor så som jag gör, så finns det hjälp att få. Så är det ju. Säg att jag skulle sätta en Apex AI 150 där i järnfyran. Eller järnfemman. Rakt upp i luften med mycket fart. Jag kommer få ut den distansen jag vill. Och där får man ju börja titta på sitt sätt. Vad vill jag ha ut av det? Är det dags för mig att byta järnset? Ja, det är det. För att min järnfemma använder inte jag idag. Nej. Jag ser så många som har, som min bag då. Nu har jag ju 15-16 klubbor i den här bagen. Det får man ju inte ha egentligen, men det, sån är jag. Om man då anser att jag har 14 klubbor i den här bagen, men järnfyran, järnfemman, järnsexan, alltså de gör ju samma sak egentligen. Men jag väljer järnfyran för att jag tänker att den borde gå längre. Precis. Och så träffar vi en på 20. Ja. Då är det dags att börja titta på någonting nytt. Det kanske inte är hela vägen. Man kanske kompletterar sättet och delar upp det i 2. Vad vet jag? Men vi ska ha koll på vilken distans allting gör. Det ska göra rätt jobb. Kan det också vara så att, säg nu att du slår dina klubbor relativt bra. Du är ganska nöjd överlag, men vi säger att ta järnåttan eller järnsjuan. Du är van att slå. Du slår alltid en drå. Alltid drå med den här klubban, men du har en specifik klubba som kanske den börjar läcka lite höger. Eller du slår en bollflykt som du inte är van att se. Den kommer ut som du är inne på lite i ett annat liksom fönster. Ett annat, eller att, som sagt,
den går inte som du förväntar dig när du känner att du har träffat den bra. Exakt. Och det är ett jättetydligt exempel på att vi ska titta över vår utrustning helt enkelt. Och vad kan det här bero på liksom, när vi ändå, om vi ska prata till våra tittare som säger, nu har ju ändå vi vår teori här att när är det dags att byta golfklubbor? Ja, men om vi tittar på medelålders man, det brukar vi ofta ha exempel på. Så är det ju. Vi kanske har idrottat hela vårt liv. Ja. Nu jobbar vi ganska så mycket och ta säljare till exempel som åker runt i en bil varje dag, åker långa sträckor, kanske svänger in på McDonald's, käkar lite där och sen så ska man ut och spela utan att värma upp och sådär. Vi kanske inte har den här fysiken som vi en gång hade, men vi spelar fortfarande samma klubbor som vi gjorde fitting för några år sedan när vi hade fysiken. Då blir ju också de här tunga skaften eller de här styva skaften som vi har ganska jobbiga. Vem som helst kan slå en pitch med ett X-Diff-skaft. Det är inga konstigheter. Nej. Men en järnsexa, järnfemma med ett X-Diff-skaft kanske inte riktigt längre är där. Eller att vi spelar 130 gram skaft till exempel. Så att jag brukar säga så här att har man inte gjort en fitting på någonstans mellan 4 till 7 år på sitt järnset, definitivt boka en screening eller boka vad som helst. Bara kolla upp så att det fortfarande stämmer. För att golf är dyrt idag. Järnset är dyrt. Golf är dyrt överlag. Så att lägga en 1500 spänn på en greenfee och gå ut och spela med spakar och inte ha en aning om vad de gör. Ja, men åk och bowla istället. Alltså på riktigt liksom. Jag tycker det här är viktigt. Varför gör det svårare än vad vi måste? Ja, exakt. Sen har det också kommit, när vi är inne på det här lite, när vi kommer till ganska gamla klubbor, liksom 10-15 år gamla. Ja. Det har ju hänt ganska mycket det har på 10-15 år. Alltså, idag kan du få en ganska snygg klubba till ögat, liksom, men du får ändå ganska mycket hjälp. Kolla på typ ett populärt järnset här, alltså 770 till exempel. Ganska snygg klubba, men du får ändå ganska mycket hjälp. Liksom. Skitsnygg. Och du får jag hade kunnat spela det hela sättet. Det är precis. Jag skulle vilja kalla det här är mitt och ditt lite delvis. Mest mitt tal till nationen här, att det är dags att se över redan utrustning. Om ni vill någonting här så tycker jag definitivt det skadar inte att i alla fall titta över vad ni har. Nej. Jag är den första som skulle säga att det du har är bra nog. Kom tillbaka om något år. För att det finns inget värre än att spela någonting som absolut inte är rätt för dig. Sen behöver man ju inte byta hela sättet. Alltså kommer man in och gör en screening, titta fan och gå lite lågt. Ja, men man kan kolla på loft, man kan kolla på lie. Kanske kan till och med vara så att man kollar på skaft bara och behåller samma klubbhuvud. Det finns många lösningar på det. Visst är det så. Ja, men kort och gott, se över er utrustning. Har ni någon typ av fråga att jag känner det här, vad kan det bero på? Kommentera här under eller hör av er till oss och boka en fitting. Vi hjälper er mer än gärna med det här. Grymt. Tills nästa gång. Ha det fint. Ha det gott.